Åh, vad lökigt. Damau ska lira hos Bodil igen. Tjena, brudar. Hej, jag såg att Dagunnar ska lira här igen. Ja, yeah. Du kanske inte ska snacka så högt. Alltså, vad har de där töntiga på sörerna som inte vi har? Talang och nytt max på listorna, ajt, omis. Hej, vänta lite nu. Ni släppte ju en platta för ett par månader sedan. Word! Och nu landar B-sidorna. B-sidor? Alla skitlåtar som inte platsar på skivan län. Fast nu kallar vi dem B-sidor istället. Inte sant, grabba? Läget, panschisar. Kan man klämma er på lite deg? Deg? Ja, du vet, flis. Ja, jag vet att man kan ha mandelflis i deg, men jag... Nej, mamma san. Fan, jag tror inte vi länkar. Behöver verkligen deg, morsan. Men jag tror inte att vi har något mjöl hemma. Mandelsporn har vi, vännen, det vet jag. Om man inte förstår vad han säger, älskling, så vill han säkert ha pengar. Lämna mig inte ensam! Okej. Ta det lugnt då. Min mamma kanske kan hjälpa dig. Kan hon ju sätta igång vården så måste vi kunna stänga av den också. Är du säker på att hon vill hjälpa mig? Det är ju klart, hon är min lilla mamse. Ledsen, sällan. Inte en chans. Jag kan inte hjälpa dig, min gosse. Men varför inte? För det första påminner nallen allt för mycket om din kusin. För det andra är risken för björnförstoppning vid andeutdrivning stor så här års. Och för det tredje så har min hemmavodolicens gått ut. Nej, men vad är det för fel, min son? Felet är att han är en patetisk tönt som inte kan ta emot dina pengar eftersom han och hans efterblivna polare tror att de är street. Sara, jag vet att jag är street. Har du glömt den här gången när vi jagade bort de där två skinnhuvudarna som hängde utanför huset? De var inte skinnhuvuden. De var två flintisar från Hårafallskliniken runt hörnet. Ja, men vi vill inte ha dem hängande där heller. Rooster, gatans hjälte och beskyddare. Hej, kom igen nu. Låt dårarna höra hur mycket ni älskar dem. Lufta lungorna. Kör om.
Hej, kolla Maurice. Wow, jag hade ingen aning om han kunde röra sig så fort. Hej, yo, Damöb har gjort det igen. Hej, du kalsongen. Verkar som att du blir den fjärde dåren i alla fall. Hej, vänta lite. Det var bara ett skämt. Jag menar, nej, han är inte alls... Hej, spring! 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 Vi rockar fett! Oh, Damöb, vi rockar fett! De grymmaste av grymma som ni någonsin sett. Vi rockar fett! Oh, Damöb, vi rockar fett! Bister på mitt tister, mitt register är ett annat. Kör beatbox när trummorna stannar. Det är dags för mig att ta micken. Mitt namn är Bob. Mitt hår är faktiskt ett heldagsjobb. Så spegel, spegel på väggen där. Säg vilket grymmaste bandet är. Vi rockar fett. Oh, Damöb, vi rockar fett. De grymmaste och grymma som ni någonsin sett. Vi rockar fett. Oh, Damöb, vi rockar fett. 1, 2, 1, 2. Visst är micken på. Rooster rockar röven och vi på. Tillbaka, saknar de massan. Föt att skapa oro som en ringning från Hassan. Se på mig, jag som Jan Johansen. Åter i fokus så och ta vara på chansen. Jag har tänkt på en sats och sant som jag heter Bob. Utan prickarna på O-et så blir vi damob. Gå KD! Visst, men jag är mitt i en kebab. Och jag tål kolesterol precis som Tyson tål en jabb. Så Rooster, ja, vad är det? Får jag fråga en sak? Kan du rodda oss ett gig på ett hamburgerhak? Vi rockar fett! Oh, Damöb, vi rockar fett. De grymmaste och grymma som ni någonsin sett. Vi rockar fett. Oh, Damöb, vi rockar fett. Vi rockar fett. Oh, Damöb, vi rockar fett. De grymmaste och grymma som ni någonsin sett. Vi rockar fett. Oh, Damöb, vi rockar fett. Jag tänkte faktiskt vika ut min för tillfället. Nej, fel pip din Jens. En av er måste gå bort. Bita i gräset till de sälla jaktmarkerna. Få ett träfrack. Chilla vidare, va? Mm. Precis som DJ Disco. Då kommer era plattor att sälja som Maja i Amsterdam. En av oss måste... Kom igen, det är bara fejka. Fejka? Ja, alternativet är inte lajban. Så det enda vi behöver göra är att låtsas att en av oss kilat vidare. Vi sprider ryktet och vips kommer vi sälja plattor som fula brallor från 70-talet. Och nu tillbaka till Har ditt barn för stora byxor? Byxor? Det handlar om uppfostran. Var tyst nu. Titta noga efter tecken som visar att ditt barn har blivit hiphoppare. Har han kläder som är så stora att de kunde passa en flodhäst? Ja. Använder han ord som gör dig förvirrad och förvånad? Ett annat språk än ditt, där fett inte betyder fett. Precis. Om så är fallet så har ni en hiphoppare i familjen. En ung person så asocial, så förbisedd av sina föräldrar att hans enda uttrycksmedel är vrede. Åh nej, vår son är ett problembarn. Finns det några andra slags barn? Jo, vad händer med dig, Len? Inget. Inget har hänt med mig, right? Det är den här snövens nalle, eller hur? Den är full av dålig juju. Dålig juju? Vad betyder det om jag får fråga? Jag vet inte, Polen. Men du luktar Bautavoodo.
tur att vi är på muggen alltså, för du ska med skiten med mig alltså. Men du är död! Du kan ju varken vara skraj eller kacka! Tror du ja? Nej, jag fan. Nej, vänta, vänta, gå inte! Hjälp mig! Du har kanske rätt när det gäller din bror. Vad har vi gjort fel? Det är inte ert fel, pappa. Det är skolans. Jag menar, det enda främmande språk han har lärt sig är sitt eget. Kommer han någonsin att bli något? Förmodligen när djuren får rösträtt. Jag vill tala med dig, min son. Lurarna är spetsade, mannen. Just det. Vad skulle du säga om möjligheten att gå på prestigefyllda Lundsberg? Kom igen nu, farsan! Ingen street cred! Måste ju representera sig och mix it up, hör du? Hålla hiphopen hip till... Hej, vilken söt liten hunsi-lunsi. Vad är det du leker med? Farbror Rooster vill leka lite. Leka lite också. Mr. Söt. Jaha, ska vi gå ner i studion så får vi det här överstökat. Ja, det är ju så att vi liksom glömde prylarna. Skulle vi inte kunna skjuta upp? Nonsens, studion är redo. Dessutom kanske det här blir er enda chans. Ja, okej, okay. Vi kan väl ta med hunden som en lyckomaskott liksom. Yeah! Rooster är på jobbet och jag råkar till polisen är här. Vi har chefat stan som Tony Soprano. Från Orsborg till norra Albano. Vi greppar mikrofonen, jag och mitt crew. Och vi kickar mera action än en film och jag woo. Gussar, gussar, gussar i flockar. Backstreet boysar oss när vi rockar. SM57an Casanova, Rooster, Don Juan. A.K.A. en scen med rätt flow. Hoppar över hinder som Super Mario. Backar av KG, polar med magen. Human beatbox som håller på bragen. Poet med en kick så fet att jorden tror det är en annan planet. Tillbaks till the old schoolen. Och du kan inte sitta still. Måste röra varje sneaker pump så espadrill. När jag ändrar scenen och gör Mika stolta så får jag det att kika som. För det är Rooster nummer ett bland mickvandaler. Så sånt som att en gay kan sjunga en slager. Huset hoppar rem till FM och ton med rim. Så jag fortsätter ledsen. Valet på gången får jag ju en tupp. Men jag slutar inte rocka när solen går upp. Där röker vårt skivkontrakt. Men killar, tänk så här. Att allt som händer har en mening. Eller tänk så här då. Säg då, vi har ju i alla fall varann. Aj, nej, släpp örhängningen. Yeah.